Varje månad så drar jag in ett par tusenlappar helt passivt. I den här videon så tänker jag gå igenom mina passiva inkomster och hur mycket jag tjänar, men också hur svåra de här är att applicera, att skapa helt enkelt. Och när det kommer till passiva inkomster så kanske många drömmer om att ligga på en strand och njuta sig bort och sippa på en fin liten drink eller någonting sånt. Och att pengarna bara strömmar in, men det är inte riktigt så det funkar, för det krävs alltid lite jobb för det. När vi tar investeringar till exempel, ja då behöver du ju lite pengar, du behöver kapital. När det kommer till andra bitar som att bygga en hemsida eller annat så krävs det ju en hel del jobb för det, för att komma dit. Men oftast så är det värt att lägga den tiden när du har kommit ett par år framåt och byggt upp den här passiva inkomsten. Till exempel mina YouTube-videos, många av mina äldre YouTube-videos, de genererar en passiv inkomst idag. Varje dag så tjänar de några kronor som gör att jag får en passiv inkomst medan jag inte behöver göra någonting. Men för att upprätthålla det här så är det så att det krävs lite jobb framöver. Men tänk på att vissa av de här passiva inkomsterna är investeringar, och investeringar kommer alltid med en hög risk där du kan förlora dina pengar. Om vi hoppar in på den första passiva inkomsten som jag har, vilket är utdelningsaktier. Och under september 2020 så gjorde jag en video om hur jag tjänar pengar, vilket är lite liknande med den här videon, där jag gick igenom mina utdelningsaktier. Då hade jag drygt 569 aktier i Castellum som genererade 3700 kronor per år i utdelning. Det här är alltså skattefria pengar som jag får in på mitt aktiekonto som jag kan ta ut, köpa mat för, betala hyran eller liknande. Eller så kan jag köpa fler aktier för dem, vilket jag normalt sett brukar göra, som gör att jag får en högre utdelning. I dagsläget så har jag lite fler aktier i Castellum eftersom att jag har köpt fler aktier. Så nu har jag 762 aktier som kommer ge mig drygt 6000 kronor bara i år på den här utdelningen. Fördelarna med utdelningsaktier är att det är ganska enkelt. Du behöver bara köpa aktien och sen kan du ligga helt passiv och få dina pengar. De växer exponentiellt ifall det är så att du återinvesterar utdelningen så att du får fler aktier och får en högre utdelning för varje år. Men nackdelen här, ja, det är ju att dina aktier kan falla i värde. Till exempel mina Castellum-aktier, de har fallit ner så jag ligger typ plus minus noll medan jag tidigare låg plus på aktierna. Men jag får ju fortfarande en utdelning som jag kan köpa fler aktier för, vilket är bra då att aktierna har fallit om jag tror att den kommer att öka på sikt. Så en nackdel är ju då att du kan välja fel sådana utdelningsaktier som gör att dina aktier faller i värde, vilket gör att utdelningen kanske inte alls kompenserar upp för värdeminskningen som du har fått på dina utdelningsaktier. Den andra passiva inkomsten som jag har, det är att investera i krediter och lån. Och det gör man mot privatpersoner eller företagare. Här har jag testat lite olika tjänster, till exempel Mintos, Lendify, Brock, men SaveLend är den plattformen som jag tycker har funkat bäst just för mig. Idag så har jag drygt 114 000 kronor som är investerade på SaveLend som genererar en passiv inkomst varje månad. Vanligtvis ett par hundralappar som återinvesteras i fler lån och på sikt gör att jag tjänar mer pengar passivt. Vad jag tycker är skönt med att investera i de här lånen på SaveLend är att pengarna de faller ju inte i värde om det inte är så att pengarna investeras i lån som förfaller. Vanligtvis så får jag lite kreditförluster varje månad, men räntan kompenserar upp för det här, vilket gör att jag ligger plus nästan varje månad. Så det här är lite som en buffert som jag har, fast med lite högre risk än med ett sparkonto såklart. Nackdelen med att investera i lån är att pengarna är lite låsta. Det kan ta ett tag innan du får ut dina pengar, men det sköna är att det tickar på en ränta och pengarna fluktuerar inte så mycket i värde som de kan göra i aktier eller fonder till exempel. Så det är inte så svårt, det krävs inte så mycket pengar för att det ska ge en skillnad och det är helt passivt. Sätt nummer 3 är att jag använder bonuskort och kreditkort när jag handlar på nätet som till exempel Rocker, Remember och mitt tredje kort är Komplett. Och bonuskort och kreditkort är någonting som jag började ta lite mer seriöst ungefär år 2019. Det blir lite som ett spel eftersom att man jagar vilket kort som ger bäst bonus, hur jag kan anpassa mina köp, använda rätt kort och så vidare för att få så mycket bonus som möjligt. Men sen år 2019 så har jag fått bonusar om totalt drygt 20 000 kronor genom att använda mig av rätt kort.
Till exempel Rocky-kortet där jag har lyckats få upp till 10% i bonus eller då cashback. Tyvärr så är det ju ett tak på 500 kronor per månad, men det är ändå 500 kronor som rullar in på kontot varje månad tack vare att vi använder mig av det här kortet. Det fina med kortet är att du kan bjuda in vänner för att få en högre cashback och dessutom så får du ju då pengar. Så i dagsläget så tror jag att man får 100 kronor per vän som man bjuder in till kortet och då höjer du din cashback. 10% cashback, brorsan. Nackdelen med Rocker är att du måste bjuda in vänner då för att få 10% cashback och sen kostar det en liten summa varje månad ifall du vill kunna ha 10% cashback, för då måste du ha premiumkortet. Men du kan använda det virtuella kortet i Apple Pay eller Google Pay för att få upp till 1% cashback. Remember-kortet använder jag till exempel när jag hyr hyrbil eller när jag bor på hotell, som gör att jag får rabatt tillbaka. Det är alltså inte en cashback utan det är snarare en rabatt som kommer på din nästkommande faktura. Men det blir ju typ som en cashback eftersom att du får rabatt på nästkommande faktura istället. Så du behöver betala mindre på nästa faktura. Men tänk på att Remember-kortet som jag använder är ett kreditkort, vilket betyder att det kan kosta en ränta ifall det är så att du inte betalar fakturan. Så se till att betala fakturan i tid när du använder kortet. Om vi istället tar komplettkortet till exempel, där får man 0,5%. Tidigare så fick man upp till 4% och det får man med kortet idag, men bara när du handlar på komplett själv. Men 0,5% tycker jag ändå är bättre än 0 som man får på sitt vanliga tråkiga storbankskort. Så det är helt klart värt att titta på olika kort som passar dig och dina köp och fundera på ifall du skulle kunna använda dig utav ett. Min fjärde passiva inkomst är ju de här, mina YouTube-videos. Som tack för att du tittar på mina videos så får jag ju en reklamintäkt. Alltså, ifall du ser en liten reklam i början av videoklippet så kan du välja att skippa den annonsen till exempel. Och jag får ju in en liten peng ifall det är så att du kollar på mina reklamsnuttar på mina YouTube-videos. Eller om du har ett YouTube Premium-konto så får man en liten intäkt där med. Eller om du är medlem till exempel och tar del utav då att få se mina köp och säljtransaktioner i realtid bland aktier och fonder. Ja, då får jag en inkomst. Men det passiva här, det är ju att mina gamla videos, de fortsätter ju att tjäna pengar ifall det är så att du kollar på dem till exempel. Och de behöver inte jag göra någonting med. Men det krävs ju lite tid och energi för att skapa YouTube-videos. För att fler ska kunna hitta till mina videos så är det ju bra att jag fortsätter att skapa sådana här videos. Så det krävs ju lite jobb för det. Men det sköna är ju då att mina typ 2-3 år gamla videos, de fortsätter att tjäna pengar. Den femte och sista passiva inkomsten som jag har, som jag tjänar absolut mest pengar på, det är affiliate marketing. Och det ser du här nedanför, till exempel i kommentarsfältet eller i beskrivningen. Ifall det är så att du klickar på dem och gör ett köp eller skapar ett konto exempelvis, så får jag en provision. Och det här sättet är det som jag tjänar absolut mest pengar på i mitt företag. För att jag har x antal olika hemsidor och till exempel på mina YouTube-videos så kan du ju då se de här länkarna. Så till exempel om du går in på Avanza eller Nordnet via min länk och du inte är kund sedan tidigare, så får jag en liten provision ifall det är så att du öppnar ett konto där. Och det här är ett ganska enkelt sätt att kunna tjäna pengar på till exempel sina sociala medier eller på sina hemsidor eller liknande. Det kan ta ganska lång tid innan man bygger upp en passiv inkomst genom det här, men när du väl kommit upp och du har ganska mycket folk som klickar på dina länkar och använder sig utav dem, så kan du tjäna ganska mycket pengar. Så det är väldigt uppskattat ifall du finner värde utav mina videos, att du använder utav till exempel min länk ifall det är så att du ska skapa ett konto eller liknande. Det kostar ingenting för dig och det hjälper mig att finansiera till exempel sådana här grejer som kamera, hyra, olika tjänster som jag prenumererar på, videoredigeringsprogram och mycket annat för att jag ska kunna skapa fler sådana här guider. Det här var lite kort om mina passiva inkomster som jag använder mig utav för att tjäna mer pengar på en månadsbasis. Är det så att du har några passiva inkomster som jag inte tagit upp i den här videon, så skriv gärna en kommentar här nedanför. Det kan handla om till exempel att du hyr ut en lägenhet eller liknande. Någonting som jag kanske borde läsa på lite mer om och kanske applicera själv, så tipsa gärna i kommentarsfältet om det. Och tack så mycket till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen, och jag vill gärna välkomna dig in i Discord där vi snart är över 2000 medlemmar. Så gå jättegärna med där ifall det är så att du vill lära dig mer om aktier och fonder. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon, så hoppas jag att vi ses i nästa. Ha det så gött, ciao!